Hej och välkomna till min spelvlogg. Det är min 21:a totalt sett och den andra på svenska. Jag har nämligen lovat mina tittare på min kanal att jag ska köra en i månaden och nu är det dags igen. Det är alltså månad 7. I bakgrunden spelar jag lite Amiga-emulator. Det är Pinball Dreams, gjord av Digital Illusions. Ni kanske har hört talas om dem. Och vad är det som händer? Ja, vi kan väl börja med Minecraft. Det kan alltid vara intressant. Vi håller ju på med den här Vanilla Custom Mappen. Jag tillverkar alltså en custom-karta samtidigt som jag spelar Survival. Där är jag snart färdig. Och jag tror ni har väl hört att jag kommer att släppa en helsvensk version. Och jag har redan hoppats på att jag får någon till att spela den utav de stora verkarna. Jag är också färdig med Consortium faktiskt. Och likaså är Battlefield 1942 också klar. Så att de ligger nu varje dag framöver. Vi ska se, Consortium ligger väl på torsdagar och Battlefield ligger på måndagar. Ett tag framöver. Tittar ni så gör ni, tittar ni inte så gör ni inte. Som ytterligare mera så är det väl två saker jag har väl funderat på. Det ena är då Medal of Honor Pacific Assault. Av det enkla skälet att det finns svensk text. Den är alltså översatt till svenska. Och det kan vara ganska intressant, för då kan man kanske hinna läsa det svenska. I övrigt så, jag hade spelat Pacific och sånt. Jag har bara startat upp det med ett tillfälle. Så att den blir helt blind och jag har ingen aning om liksom. Det blir pang pang skjutan. Jaha, och sen har vi haft Steam Summer Sale. Och för min del så betyder det bara att jag skaffade mig Fallout 3. Tyckte min son att det skulle kanske passa mig. Och Skyrim då givetvis, när jag kör Morrowind på engelska. Jag har Oblivion hemma, så varför inte? Jag ska köra lite Skyrim så småningom. Jag har ingen aning om hur det funkar. Jag återkommer. Förmodligen, eller kanske inte, så blir det nog ingenting på YouTube från just Skyrim och Fallout 3. Just nu har vi då en lång paus i något som jag kallar för Holiday Gaming. Där jag försöker göra något kul spel just i samband med våra helgdagar. Vi hade ju nu senast midsommar och då körde jag lite bitspel. Därför att det var ungefär vad jag gjorde förr på midsommarna. Jag hade väl tänkt och hoppats att det kanske finns flera som vill göra det här, så att någon till nästa år eller till åtminstone jul, nyår kanske också kör en liten helgspeldag. Lite olika saker. Och kanske vi ska ha ett julspel eller någonting. Vi får väl se. Det brukar alltid dyka upp Minecraft-kartor som är på samma med julen. Fundera på det hörni. För det är bara en grej som jag har börjat med och jag kommer bara göra det året ut. I övrigt så är det också Minecraft på svenska på gång. Och det här kommer att låta himla konstigt. Jag har alltså spelat Minecraft i snart 4 år. Och jag har aldrig sett Valpskotts hemsida. Jag kan ju säga det att jag blev så imponerad över att ni har lyckats samla många svenska Minecraft mapmakers på ett och samma ställe. Valpskott, jag tycker det är kanonbra. Du ska ha stor tack och eloge för att man... Men sen kan man ju undra, hur kommer det sig att jag har missat det här? Okej, då har jag väl hållit mig till de amerikanska och indiska och brittiska och australiensiska och allt annat också. Så det kan ju höra ihop med det. Men en gång i tiden så blev jag till och med bortjagad från Minecraft-forumet, ni vet, heter det Curse. Utav en svensk admin dessutom, vilket gör mig ännu mer konfunderad. Då hävdade de att det var jag som var troll. Vad jag gjorde då, det var att jag gjorde recensioner av custom-kartor. Därför att jag tyckte det kunde behövas. Och inte bara jag, det tyckte även många av mapmakers. Men det var det att de vill ju då ha ett awesome, eller två awesome,
eller bara awesome. De vill inte ha kritik, de vill inte veta vad som var dåligt. Och därför så kallar de mig för troll. Ja, men en recension är en subjektiv bedömning utifrån vad jag tycker. Jag menar, när jag lyssnar på filmrecensenter så letar jag efter dem som säger att filmen är urusel. För då vet jag, då ska jag se filmen, den är jättebra. Det är så det funkar för mig. Och jag tror det är likadant med böcker och musik och allting. Många, jag kan leta upp vissa recensenter som jag använder som motpol. För då vet jag, nej, de där vill inte jag spela. Jag har alltså gjort ett antal recensioner och jag kommer nu för ovanlighetens skull sätta en länk till den sida som jag har mina recensioner på, eller åtminstone de senaste recensionerna jag har gjort. Därför att visa kanske dem, det är någon som är nyfiken på hur jag gör. Ja, förresten, jag kan väl lika gärna försöka berätta hur jag gör. Jag brukar göra så här att jag använder mig av fyra olika kategorier. De är alltså uppdelade då i fem olika grader. 4 × 5, det blir 20. Alltså det här med 20, det får ni ta vad det är. Varje grad inkluderar den som är lägre än sig själv. För att få en etta till exempel i en kategori så behöver du inte göra något. En 4 utav 20 karta, det är alltså en nyspånad karta. I princip. Men jag har ju några saker som jag är lite motståndare till, som jag helst vill se undvikas. Så att det kan ju göra att det drar ner lite. Att få en 20 utav 20, det är nästan lika svårt. Men det är inte omöjligt på något sätt. Det har hänt. Och jag mina fyra kategorier är indelade i varför, vad, wow och värme. Ja, det där var bara förkortningar. Först så är det då story, eller tema, eller motivation. Jag förkortade story. Varje karta bör nämligen ha någon typ av spelardrivkraft, även om inte alla spelare vill veta varför. I ett äventyr så är storyn omisslig. I en CTM till exempel krävs det motivation, annars skulle inte någon vilja spela det. Och i en kreation eller en avkoppling, då är temat viktigt, även i pussel. Så jag graderar ungefär så här då, att en etta, det är ingenting, det är inte ett ord. Tvåa, svag, men den finns där. 3, det är bakgrund, kanske någon småsak här och där. 4, det är mycket bra, man kommer till och med ihåg den. Och 5, det kunde lika gärna varit en egen bok, varför behövde man Minecraft-kartan? Det andra jag tittar på, det är pussel, uppdrag, fällor, problem. Och jag förkortar det oftast pussel. Enkelt uttryckt, det du gör när du inte läser storyn. Jag är också intresserad av hur väl pusslen stämmer med storyt, temat. Så ingen lava på månen. Här har då givetvis kreationerna problem. Jag brukar kika om de kan användas för skattjakter och sånt. Och pussel kan vara knepiga, omöjliga. Det gör ingenting. Men de måste ju finnas där. Det måste finnas någon typ av motståndhändelse. Och då är mina graderingar ungefär så här. En etta, om man letar. 2, några och enkla. 3, bra, följer kanske inte storyn, men de finns där. 4, mycket bra och stödjer storyn. 5, sätter eld på hjärnan. Quests brukar vara sådana som sätter eld på hjärnan. Man liksom håller på i minut efter minut, 10 minuter senare, en kvart senare. Och så vidare, det brukar vara bra grejer. Sen tittar jag på något som jag kallar för bygget. Det är alltså bygget, detaljerna, utseendet. Jag förkortar oftast bygget. Och då menar jag bara det som är utsidan. Några tar exempel en vanlig Minecraft-by. Det tycker jag inte om. Andra bygger typ 50 hus i olika färger. Och eftersom denna kategori, så handlar det egentligen bara om vad som syns. Alltså från det stora perspektivet ner till lilla detaljen. Ja, blocket. Och när du plötsligt bara stannar upp och bara tittar omkring, då vet du att bygget är bra. Okej, det här kanske är lätt att få höga grader på, men så vad. En etta, 0-10 block placerade. 2, något har byggts. Oftast på en flatmap. Flatmaps, det är liksom, där börjar en etta redan där.
3. Bra bygge. Kanske inte alltid i linje med temat eller story, men vem bryr sig. 4. Mycket bra. Snygga detaljer. Stödjer storyn. 5. Exceptionellt bra bygge. Du glömmer vad du heter. Det här är alltså bara alternativ. Jag kan hitta något, förhoppningsvis, i varje som talar om varför jag tycker som jag gör. Sist så är det något som jag kallar för upplevelse. Hur upplevde jag egentligen hela paketet? Hela nöjet, hela grejen? Och hur kul var det helt enkelt? För hur mycket allmänt nöje fick jag ut? Överraskningar, irriterande saker. Ja, det är ett mycket subjektiv kategori. Men det är här de positiva sakerna och det totala nöjet som jag koncentrerar mig på. Det är också här extra poäng kan dyka upp som ger kartan mer än 20 av 20. Det har faktiskt hänt en gång. Och ungefär graderingar. Ja, 1. Vanilla. Jag kunde lika gärna ha spelat en nyspanad överlevnadskarta. 2. Gillade det på sätt och vis även om det saknades massor. 3. Bra grundläggande underhållning. Liksom basic. 4. Ger dig en riktigt god stund. Och där är också det här med längd inräknat. 5. Så himla bra. Varför tog den slut? Jag kunde ha spelat i evigheter. Och det är ofta de här riktigt bra äventyrskartorna som jag tycker är intressant. Äventyrskartor är ju min starka sida så fort det involverar storyn. Och det hör ju ihop med att jag är alltså en gammal före detta obehörig svensklärare som trots allt håller på med uppsatser och sånt. Varje grad justeras till och från mot den karta som recenseras. Så att det ni nyss har hört mina graderingar, det skrivs ju inte ner på samma vis. Jag kollar inte stavningen. Jag kollar inte svårighetsgraden. Jag kollar inte flerspelarlägen eller hur många nedladdningar det har. Det är fullständigt irrelevant. Och i slutändan så kom ihåg, det är min åsikt och ingen annans. Jag försöker inte trolla folk genom att tala om att jag tyckte inte om något. Det är liksom meningen med det här, det är att jag ska få en känsla för vad jag har som var bra. Vad finns det för idéer? Det kommer att dyka upp en karta redan imorgon faktiskt som jag spelade, som hade 3 nya saker som jag inte hade sett förut, som jag kände att det där var smart, det där gillade jag. Och det lyfte oftast en karta långt över 10. 12 är ju snitt. Just det, sen har jag då mina egna genrer också. Jag bestämmer ju lite grann hur jag vill tänka. Äventyr, det är alltså en rad med pussel som binds samman med en nödvändig story. Pussel, det är en rad med pussel som inte behöver story, det vill säga man kan plocka bort story och ändå kunna spela kartan. De flesta så kallade äventyrskartor är ju utav denna sort. Det brukar vara ett gäng med fyrkantiga lådor efter varandra på en flat map och så kallar de det för äventyr. Det stämmer väl inte riktigt, va? Escape, eller flykt. Det är en rad med pussel som försöker döda dig. Det är det enda de är ute efter. De är inte dugg intresserade av varken stories eller kyss i arslet. De ska bara ha död på dig. Och det ska vara roligt. Ja, det kan man diskutera. CTM. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det är någonting med monument i alla fall. Du ska göra monumentet och fråga inte varför. En CTM med en fungerande story. Det är ett äventyr, såklart. Kreation, det är ett återskapande i Minecraft av någonting som finns i riktiga livet. Eller kanske något kulturellt. Det kan vara, vad heter de här? Man brukar göra pixelart till exempel. Jävligt kul att titta på ibland faktiskt. Avkoppling kan vara rekreation med ett annat namn. Det kan vara golf, frågesport, nöjesparker eller liknande. Om ni någonsin får chansen att spela något som heter Fun World 3.0. Så kommer ni förstå vad jag menar. Den är så himla rolig. Överlevnad, survival, det vet ni vad det är. Det primära är att spela en vanlig Minecraft-karta fast någon har varit och byggt på den. Man kan oftast ta bort storyn om det kan finnas pussel. Sen har jag en genre som ingen annan har, det vet jag. Och det är kalkon. Det är alltså en karta som kan passa i vilken genre som helst. Men oftast är så dålig så att den bör tas åt sidan och ha en egen genre. Den kan till och med vara så dålig så att den är bra.
Jag tar oftast inte emot recensionsbegär om inte det är allvar bakom. Och jag beta-testar gärna på samma vis som jag skriver en recension. Det vill säga jag försöker verkligen gå igenom allting när man beta-testar. Så skulle ni behöva ha lite tips, lite ledtrådar, hur ska jag förbättra min karta? Säg till, för jag tror de flesta av oss kan beta-testa. Det tar inte många minuter för oss att kika igenom. Jag har beta-testat åtskilligt och det har ju visat sig vara givetvis mycket bra. Jag kommer inte ihåg, jag vet inte om ni kommer ha spelat en karta som heter Gloria utav Cold Fusion Gaming. Han och jag, vi satt och slängde huvudarna ihop ganska länge innan vi fick fram det som var det sista. Sen har han då uppdaterat den till de olika Minecraft-versionerna. Då så, svenska Minecraft-kartor. Jag kommer ju att spela många från Valpskotts hemsida. Jag kommer att recensera alla jag skriver som jag spelar. Men jag kommer inte att spela in videos på allihopa. Och är det så att ni känner att ni skulle vilja locka mig att spela er karta, finns det mycket, mycket, mycket enkelt knep. Gör en bra titel. Jag ska testa bland annat en som heter Atombomben som inte sprängdes. Alltså, det är en så klockren titel. Det spelar ingen roll nästan hur dålig den kartan än är. Titeln är värd en 5 poäng, är bara det. Det är liksom extra poäng, guldkant redan där på en sån titel. Tro mig, det är sånt som kan locka. Mycket bra titel. Jag har inte spelat den än, så jag hoppas att den är lika bra som den låter. Okej, vi går vidare. Vad har vi här näst? Hur går det för mig på pinbollen förresten? Nej, det går säkert som det gör. Vi har tydligen GameX och Comic Con på gång. Och för en gångs skull så har jag faktiskt funderingar på om jag skulle kunna ta fritt den höstlovsveckan. Och åtminstone åka upp en dag till Fjollträsk och titta. Vi får se. Jag flaggar inte för att jag kommer, men jag flaggar inte heller för att jag inte kommer. Jag kommer förmodligen vara tvungen att bestämma det här i augusti. Är det någon som har koll på hur mycket det kostar? Jag har liksom aldrig varit på såna här stora event överhuvudtaget. Men nu när jag vet att Sweduk 75 kommer att vara där, så känns det som att det vore så jävla kul att träffa honom och ta en burgare ihop liksom. Det vore skoj. Så att, ja, vi får se. Jag är ju, ja, öppen för det mesta. Sonen ska i alla fall iväg till Närkon nu om ett par veckor, det vet jag. Och sen till sist. Och det här är märkligt. Jag håller på att närma mig en sak som jag aldrig, aldrig trodde skulle hända mig. Jag börjar närma mig 500 prenumeranter. Jag är snart uppe i 450. Den dagen jag passerade 100, så, alltså jag blev så orolig och nervös så jag satt nästan på muggen hela dagen. Det fick inte hända. Alltså meningen med min kanal har ju alltid varit och kommer förmodligen alltid vara att det är en liten avkoppling jag gör för att så att säga skapa en sorts videodagbok över vad jag sysslar med under den här åren. Och varför just de här åren är så viktiga, ja, det kan jag tyvärr inte berätta för det är privat. Men det finns alltså någonting som händer mig vid sidan av i det riktiga livet under ett antal år. Och det betyder ju att det kan vara viktigt i långt om länge kanske då. För min son till exempel att ta reda på vad gjorde gubbrackan under de här åren. Och likadant för min egen personliga del om 25-30 år när jag sitter här med Alzheimer och tycker livet är allmänt konstigt. Hur kom jag hit? Då är ju det här också en del av vem jag är. Och prenumeranter hade jag faktiskt aldrig tänkt mig överhuvudtaget. Jag passerade 200 och tänkte nu börjar det likna konstigt. Men så bromsades det upp och så blev jag av med några och tänkte, husch vad skönt. Och samtidigt så hade då min indiske kompis Arnie Staffs. Ni får gärna gå dit och kolla hans FTL och sånt om ni är intresserade. Det är alltid roligt att höra honom på hans indisk engelska. Han hade till exempel, han började närma sig sina 500
prenumeranter. Och jag tänkte, vad hade jag då? 236? Pff, kommer aldrig att hända mig. Jag har fått nästan 200 prenumeranter sedan dess. På ett halvår! Vad har jag nu gjort för fel? Eller rätt? Eller vad är det jag gjort? Det innebär i alla fall, tycker jag personligen, om jag kommer upp i 500, och nu börjar det lukta som möjligt, så måste jag göra en 500 prenumeranters video. En superspecial av något slag. En som jag aldrig har gjort. Förmodligen måste jag ha levande bilder eller något sånt där. Jag vet inte, jag får se. Men det känns lite som så. Och det känns märkligt. Mycket märkligt. Så vem vet. När Comic Con är så kanske det är dags att släppa en 500 subs video. Det hade jag inte räknat med. Och det är ett stort steg om man jämför med den vloggen jag gjorde till exempel i januari när jag knappt visste att jag hette något. Ja, det tillsammans med att jag hittade mig själv ibland valpskottstatistik, vilket gjorde att jag var glad att jag satt ner, för annars hade jag nog brutit benen när jag hade ramlat. Jag lovar det. Okej, vad är det som gäller framöver? Ja, vi spelar väl spel, eller? Det är rätt kul. Vi hörs och syns, och tack så hemskt mycket för alla nya prenumeranter, och tack alla ni gamla också. Ha kul där ute och spela spel. Hej då!